Nyheternas Ann Tiberg finns med oss nu direkt från Washington. Ann, hur viktiga är de här elevprotesterna? Kommer den här dagen att göra någon skillnad? Ja, Ulrika, man måste ha ett hjärta av sten för att inte beröras av det här. De berättelser som berättas av ungdomar som själva är drabbade från scenen här bakom mig. Och den enorma mängd ungdomar som kommit ut på gatorna i så stora massor att demonstrationsplatsen inte räcker till. Den har svämmat över på intilliggande gator. Det känns nästan som en ny ungdomsrevolt föds här idag. Nu har USA en president som är nära vapenlobbyn. Han har till och med sagt att lärare bör beväpnas. Hur lyhörd är han inför de här protesterna? Det är ju lite oklart. Han har ju lämnat stan och flugit till sitt sommarresidens i Florida. Så han är inte ens här när det här händer. Men det man kan tänka på när man har hört Trump är att han har varit ganska otydlig i vad han tycker i de här frågorna. Ena dagen så har han sagt att han vill förbättra vapenkontrollen. Andra dagen så har han ätit lunch med NRA och sagt motsatsen. Så det återstår faktiskt att se var det här landar någonstans. Men det sker en politisk förändring på andra nivåer, i delstaterna och bland politiker. De här ungdomarna, de kommer att rösta i valen som följer, både i år och om 2 år nästa presidentval. Det har betydelse och kan förändra USA.